i mina gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Nu är jag i Stockholm vid Skanstull och jag är på väg till den här stora, vad den nu heter, Stockholm 01, den här jättehöga skyskrapan som är runt 100 meter hög. Kommer inte ihåg, lite mer var den nog, men vi ska ta en titt på den nu. Jag är vid Skanstull. Så ska det låta. Så nu är jag här på väg mot Hammarby sjöstad. Här har vi Folksamhuset, skyskrapan, Folksamskrapan. Framför mig har vi Hammarby sjöstad. Där ser ni den höga skyskrapan Stockholm 01. Tror den är över, den är minst 100 meter hög. Jag kommer inte ihåg, jag tror den var 105. Jag kan minnas fel. Oj, vilken mystisk dörr. Undra. Jag tror att det bor en liten tomte där inne. Ja, och smaska på små barn. Och grilla barn i öppna spisen. Ja. Titta, det sitter en utomjording på taket. Och tuggar små barn. Oj, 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 oj. Akta er bara. Kan han bli tuggad på vad som helst där uppe på skyskrapornas topp. Usch. Hammarby sjöstad. Jajamensan. Jag var nyss i Farsta strand. Nej, vad säger jag? Jag var nyss i Farsta centrum och gick omkring och åt små barn. Det är trevligt att äta barn i Farsta strand. Det här känns inte som Sverige. Det känns som typ... när man har kommit till något höghusområde i USA. Det är helt otroligt. Kolla den här kinesiska båten, eller vad är det för något? Är det vikingabåt? Jag vet inte. Någonting. Något drakhuvud på sig. Oh. Den gillar att äta barn, tror jag. Tror att den tycker om att äta barn. Nu går jag under bron här i Hammarby sjöstad. Det är intressant. Här har jag aldrig varit förut. Hur tar man sig upp? Det är en stor bro det här. Den är väldigt stor. Här har jag aldrig varit. Åh, vilken häftig dörr. Vad tror ni finns där bakom? Vem bor? Att det är en liten häxa. Ja, som pladdrar på små barn. Hammarby hamnen är här. Nu ska jag hissa ner till Hammarby sjöstad. Här var utgången. Framför mig
Stockholm 01. Den otroligt vackra skyskrapan i Hammarby sjöstad. Nu ska vi ta en ordentlig nära titt på den. Och det stavas inte Stockholm 01 utan det stavas STHLM 01. Här har vi den riktigt nära. Den här skyskrapan började byggas 2017 och blev klar 2020. Alltså nu. Kan ju bara gå närmare och titta lite på hur väggarna ser ut. Alltså det här är ju helt otroligt vackert. Fantastisk skyskrapa. Adressen är Hammarby allé 12B. Så det kan ni söka upp, det hittar ni. Där uppe är broarna. Här går tvärbanan. Och där uppe går tunnelbanan. I de här områdena. Nu är jag på Medelhavsmuseet. Vid Gustav Adolfs torg. Jag tror det här är grekiska saker. Nej. Den är 1900 år gammal. Helt otroligt. Konstigt hår med svamp. Det ser som en hybrid mellan Voldemort och svamp och fyrkant. Typ, jag vet inte, men lite så. Den är från 200-talet efter Kristus. 1800 år om jag inte räknar helt fel. Matte är inte min starka sida, kan jag ju lugnt säga. Jag är fruktansvärt dålig på matte. Så bli inte arg om jag har fel. Jag erkänner, jag är fruktansvärt dålig på matte. Den här är ungefär 2000 år gammal. Den här såg ju läskig ut. Men det är bara för att den har tappat näsan. Rolig hon ser ut i ansiktet där. Jag undrar vad hon har varit med om. Hon har skurit av henne näsan. Det var inte så snyggt. Det var ju fin. Fin skål. Nej, bägare eller vad man nu ska kalla det.
tänker, är det spöken eller? Väger den ojämnt? Jag lärde mig också att när man går och handlar i Chile så har allting att dela upp det i månadskostnader. I hur många månader vill man betala saker? Det var inte så lätt att bara gå fram och köpa ett par skor. Det var ganska krångligt. Jag fick också lära mig att strejk. Med kusin som pluggade. Jag gick ut i strejk. Jag själv hade gått upp löst. Vad mycket som är för stor. Sen så börjar jag med att vi har en ringa till man. Hej mina gasmasker.
Nu är jag återigen vid Duvbokyrkan. Denna gång har jag goda nyheter. Den är öppen. Nu ska vi in och titta på det allseende ögat från insidan. Jag tror det skulle ske något evenemang eller något där inne, så vi ska inte störa. Men nu såg jag i alla fall ögat väldigt tydligt. Så det är mystiskt. Jag tror på Illuminati och jag tror att deras budskap finns överallt. Alltså ibland har jag trott på den här att Illuminati grundades 1776. Jag tror att på sätt och vis så gjorde de det, men på sätt och vis inte. För jag tror att de fanns innan det också. Jag tror att de har funnits jättelänge. Om man går tillbaka till gamla Egypten så finns det något som heter Horus öga. Den representerar den egyptiska guden Horus, men samtidigt Illuminati. Jag tror att de lägger in sina budskap precis överallt. Jag upptäckte när allseende ögat lite här och där nu när jag var på Medelhavsmuseet. Det var ju Horus öga, men Horus öga är en symbol för Illuminati. Ja, det är så skumt. Ni såg ju nyss, det här är, det finns ju, Illuminatis öga finns överallt. Ta en titt lite på de här bilderna också. Vissa av bilderna har jag visat i en annan video. Men ni kan bara ta en titt här, får ni se hur det ser ut. Finns precis överallt, det är helt otroligt. Jag förstår inte varför så många hatar miljonprogramsfastigheter. Jag tycker att de är fina. Jag tycker de har en fin charm.
Sankt Eriksplan. Staden är en trevlig stadsdel. Nu är det en stor demonstration här nere på Sergels torg igen. Nu är det någon annan flagga, nu är det inte Chile längre. Man kan ju undra vad det är. Där uppe är Kanadas ambassad. Tror jag, i och med att det är Kanadas flagga. Karabağ bizimdir, bizim olacaktır. Bizimdir, bizim olacaktır. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Vilket land är det? Azerbaijan. Ryssland. Ryssland, Vladimir Vladimirovich Putin, Kalantaryan Lavrov, sluta, sluta stöda aggressor, sluta stöda aggressor, Russia, Vladimir Vladimirovich Putin, Lavrov, Kalantaryan, хватит, хватит помогать террористам. Хватит! Азербайджан, Карабах, это Азербайджан. Карабах, Азербайджан. Мен бирде Азербайджанның каһарман шәһәре Кенже, Тәртер, Агдан. Okay, give her a nap.
till bussar nu.